Idag så befinner jag mig i ett otroligt charmigt och fint område som heter El Limonar. Och det ligger ett par kilometer ifrån det stora köpcentrumet Habaneras i Torrevieja centrum. Här ska jag visa en jättefin markplansradhus och den ligger precis bakom ryggen på mig här. Så kom så går vi in och kikar. Och eftersom det här radhuset ligger placerat på en hörna så har den ganska generösa terrasser. Och där är det också delvis inglasat. Och när vi har klivit innanför ytterdörren så hittar vi först här då vardagsrumsdelen och även en matplats. Vidare in till vardagsrummet här så har vi sovrumsavdelningen då. Den består av inte mindre än två stycken rymliga sovrum, två badrum, vilket den ena ligger en suite. Ja, och från köket så har vi också access ut till baksidan. Här har vi också en rymlig och fin terrass som även kan användas som parkeringsplats för bilen, för det är ju tak över. Och till den här bostaden så finns det också ett jättetrevligt poolområde. Det ska vi gå och kika på nu, så följ med mig. Och så har jag tagit den korta promenaden från bostaden upp till det här mycket fina och fräscha poolområdet. Jag vill också passa på att berätta att i direkt närområde här nu så finns här en mataffär och flera trevliga restauranger. Här har vi en jättetrevlig och mycket väl omhändertagen bostad som dessutom ligger i ett väldigt charmigt område. Så tycker att det här känns som att det här matchar dina önskemål, så tycker jag att du ska höra över till mig på Skandiamäklarna för mera information. Välkommen hem!